Det var kul. Vinje åt vänster. Damen höger. Två varv. Tillbaka. Ett varv vänster. Så. Kul. Två. Tre. Kavaljerna vinje åt vänster. Damen passerar bakom. Två stycken höger varv. Tillbaka ett vänster varv. Så vi har fått dubbla händer igen. Ta nästa. Kul. Två. Tre. Kavaljerna åt vänster. Damen åt höger. Två varv. In i karusellen, vänster handen över damens huvud. Går vi, släpper vänster, dam med höger och en fristad. Det var grund, två, tre. Kavaljeren vrids åt vänster, damen passerar, två stycken höger varv. In i karusellen, vänster över huvudet. Så går vi, släpper ut och fristad. Tar vi grundsteg. Kavaljeren vrids åt vänster, damen passerar bakom, två stycken höger varv. In i första karusellen. Så går vi. Släpper ut damen samma väg hon kom. Vrider åt vänster. In i andra karusellen. Då ut henne framför er. Och en frisnur. Och grund. Två. Tre. Karusellen vrids åt vänster. Dam åt höger. Två stycken höger varv. In i karusellen. Släpper ut henne samma väg hon kom. In i andra karusellen. Höger hand över huvudet. Då ut framför. Och en frisnur. Lika grundsteg. Lika åt vänster, som vanligt. Höger varv. In i karusellen. Går vi. Släpper ut damen. Låt henne passera bakom ryggen. Lika åt höger. Ett varv tillbaka vänster. Och jag får dubbla händer igen. Och grund. Två, tre. Dam åt vänster. Två varv höger. In i karusellen. Ska vi inte alls göra det. Släpper ut henne. Låt den passera bakom ryggen. Och vridning. Och ett varv. Det var bra.